Så, god morgon och välkomna till en ny vlogg där vi filmar och det är den 1 oktober och klockan är snart 20:10 och jag ska dra här klockan 10 så att det blir lite snabb intro för att jag ska börja jobba sen. Men fall välkomna, välkomna till en ny vlogg. Jag ska börja fixa mig lite, men först tänkte jag fixa mig ganska mycket för att jag ska träffa Moa sen. Så ska vi spela in en video till min YouTube-kanal, men eftersom att hon är hemma och spyr och är sjuk så bara... Nej, och jag ska ut och jobba. Orkar han verkligen fixa, hålla don och sitta? Bara, nej. Så att jag ska bara ta lite sånt här. Alltså det här är bästa mineralfoundation som finns. Från Bare Maiden Minerals. Det också börjar bli lite mörk. Men det kommer vi lösa. Så att nu ska jag fixa det. Och sen ska jag eventuellt ragga upp en kompis som jag kan träffa. Men vi märker om jag hinner ragga upp någon eller inte. Att nu måste jag bara fixa mig så hinner jag äta en macka så jag inte typ tar på jobbet. Så, hej och välkomna och god morgon. Hoppas ni har alla sovit gott. Det börjar bli vinter och vinter. Närmare och närmare känner man för mer tiden går ju kallare och kallare blir det. Och det är inte riktigt läge och dags för vinterrocken än. Men jag känner att den kommer behövas när som. Inom 1 till 3 veckor så kommer jag... Springa runt i min snygga rock som jag köpte. För att det här går inte. Eller hur det går. Det är bara 5 grader, men jag tänkte att jag väntar tills det börjar bli typ 0 minus. Alltså kommer det till minus, sen kan man börja. Så nu är jag på väg till spårvagnen. Jag åt frukost för typ första gången och jag vet inte hur länge. Och det är jättegott, vi har någon så här special edition ketchup hemma från Felix. Som alltså barbecue. Den är sjukt god. Man tar på en macka. Lägger lite oregano, ost och skinka och spritt upp till en hemmagjord barbecuepizza, vilket är sjukt nice. Så nu är jag på väg till jobbet. Jag ska blogga på spårvagnet och försöka ragga upp någon vän som är var med mig efteråt. Men det märker vi hittar och ser. Men jag är fett tidigt ute, så spåren kommer om 7 minuter. Men man bara, vad händer här Fredrik? Du brukar komma typ 2 minuter innan. Eller typ få springa till den så att den inte åker ifrån dig. Men nu bara, nej, du ska vara 100 år tidig. Men det måste ju hända någon gång med. Så häng med, jag jobbar. Så vi är på väg till nu. Och här när ni kommer se massor med bilar så är det typ här jag kommer där. För att de ska komma över här utan mitt Porsche. Det har någonting här när vi får springa lite. Men det går alltid till slut. Ser ni här? MC Donalds. Ja då. Här är vart jag jobbar. Let's work them fries. Men idag ska jag stå i tvåan, vilket är nice med Felix. The Ecke babe. Så nu kör vi. Nej men jag tagg. Jag jobbar ju bara som sagt 12, 13. 3 timmar om kvart så det är ganska nice. Men imorgon öppnar jag så då, den dagen kan dö. Så att, men jag har hittat en kompis. Jag ska vara gästa Brolin. Och hennes kompis har känt sig kanske på mitt hårvax. För det här funkar, men inte det bästa. Så att. Men jag fick det gratis, så att vem ska jag klaga på? Men nu, let's work them fries. Då har man jobbat och det var en kille som var så kul. Alltså det kom en buss full med, jag vet inte alltså hur många asiater. Alltså det var typ 50-60 asiater som kom. Och de skulle ha så mycket mat. Alltså jag tror jag aldrig sett så mycket mat. Så att de skulle ha typ 60 menyer och typ... Och det var så kul, alla skulle ha kol. Så det var 59 stycken kolor. Och en chokladmilkshake. Och man bara, okej, utstött deluxe. Men ja. Så där jag jobbat och det var det. Så att kassan skulle ju göra alla jävla kolan. Men eftersom att det tog så lång tid så var de ju tvungen, för jag stod i tvåan, så var de ju tvungen att ta min så här läskton och göra massor med läsk där. Och man bara, hallå? Jag har inte tid. Jag har också mat och sånt att dricka ut. Så att ja. Sen så när någon skulle betala, det var bruddfel, duplikatfel, tekniskt fel, error, magnetfel, läsningsfel. Och så jag vet inte hur många olika fel. Man bara, hallå? Kan felen sluta komma eller? Men nej. Det kunde de inte. Jag har i alla fall hittat en kompis som jag sa förut. Jag skulle träffa Brolin och henne sen. För jag måste köpa hårvax för att Moa mår inte riktigt så bra. Jag har allvarligt missat min buss. Nej, det gick ju 35. Varför så 10 minuter kvar? Aj, jag vet inte. I alla fall jobbat. Jag vet inte hur jag ser ut, men jag kollar lite snabbt i spegeln. Och det ser ganska okej ut, om man ska vara ärlig. För min app här säger att den ska gå 35.
och klockan är 31. Men den säger att det är 9 minuter kvar, så man bara, vad händer, när kommer den? Vi märker när min buss kommer, men jag sitter här. Jag sitter här i en sån här, busskur eller vad det heter, så det blåser inte så mycket, vi är ganska nice. Så motstånd! Jag bara pratar på, jag bara, ny luft. Ja. Ah, men nu har vi i fall varit på Partaj, men innan det så var jag på Lyko, men... Det var så långt bak. Ja, men det var så jobbigt för att jag hade råkat glömma plånboken hemma. Så hon bara, man har inte någon av dina kompisar Swish? Jag bara, alltså jag vet inte, för Brolin sa typ att ingen har Swish. Ja, men jag betalar för dig. Ja, så att jag har min sugar mommy här som typ betalar allt. För att jag själv slipper betala, vilket var nice. Och så var vi inne på Partaj och jag tänkte, alltså hur länge var inne på den här jävla butiken? För att de har sin jävla beslutångest. Alltså jag fick sån panik på dem. Alltså de slutade aldrig ha sin panik. Alltså de slutade aldrig ha beslutångest och de valde aldrig. Men till slut, efter att typ kassörskan typ bitchmickade sönder dem, så valde de, för att jag kan förstå henne. Hade jag jobbat där och de hade kommit som gäster, ja, då hade jag också typ bitchmickat dem, typ bara, vilka jävla idioter, för att vi var lite jobbiga. Men de hade typ något så här skrämmande sak vid typ dörren. Åh gud. Så jag höll på att dö. Ja, men vi dog nästan. Alltså det bara bleh, och vi bara, och typ alla butiker kollade typ som är dumma i huvudet och bara, hur vi inte kunde förstå det, men det är fall var. Men nu ska vi falla till spårvagnen. Vi ska ta tvåan. Ja, vi ska ta tvåan till stan. Yes. Vad som händer sen vet jag inte. Då ska jag bli hungrig. För jag snodde en dubbelkis från jobbet, men jag börjar bli hungrig. Jaha, alltså jag är inte hungrig. Ja, men jag kan alltid äta. Det finns alltid, mat är gott. Och så finns det alltid plats för dessert, för det går alltid till hjärtat. Ja, exakt. Och mitt hjärta är tomt. Ja. Jag har ingen kärlek. Tomt nu. Jag har ingen kärlek att ge och ingen kärlek att få, så att... Men det är i alla fall vad som hänt just nu. Men nu har jag vuxit på grund av gulliga Vilma, så jag slipper åka tillbaka och bara, hej, jag är tillbaka igen. Det är kallt, så jag kommer hålla mig kortfattat, men det märks i alla fall att det börjar bli vinter, för så ser ni, klockan är 5. Men man skulle nästan kunna tro att klockan är typ, ja, någonstans 9-10 på kvällen, så att det här är inte nice, inte nice. Det börjar bli mörkt fort och det börjar bli kallt, så man bara, nope, I ain't gonna like this. Så att nu är jag på väg hem och det kommer att vara nice. För det kommer vara ugnspannkaka, så det kommer ni få följa med till. Men i alla fall, gillar inte det. Som tur så har vi fall lite lampor här, så man kommer folk kunna se lite grann av hur man går. Nu tänkte jag gå lite ny väg här och hoppas inte dö. Så, nu ligger jag här i min säng och jag åt ugnspannkaka förut, men det var så kul. Alltså, vi vet inte riktigt vad som hände. Alltså, jag varit upp som, eller som mamma sa, åh, ugnspannkaka fick lite tuttar, eller vad man ska säga, så det varit lite så här små bölder, eller vad man ska säga. Så mamma bara, nu har det kommit lite tuttar. Och mamma bara, mamma... Eller man kanske säger tuttar, men alltså, jag vet inte, det var lite speciellt. Och det var i alla fall jättegott. Och mamma köpte, alltså, jag vet inte hur mycket godis, men Willy, som är precis där vi bor, har typ mer än halva priset på sitt klassiskt godis. Så där har mamma varit spårat lite. Och jag kunde inte klaga direkt, så att i den godisskålen har jag varit i några gånger och bara, godis! Nej, men nu sitter jag här i bara mitt rum, sitter på lite YouTube. Jag tror jag råkade somna kanske typ 10 minuter, en kvart, 20 minuter. Men alltså, jag vet inte, så jag bara tror att jag gjorde det här i alla fall. För att jag vet att jag var jättetrött, men från ingenstans, jag bara, vart är jag, vad händer? Alltså, så jag måste vara typ somnat. Och sen, för jag kollade på en YouTube-video från ingenstans, så visste inte vart jag var, så var det slut. Så att, antagligen.
Så att det ska inte hända så mycket mer idag. Alltså jag ska redigera den här vloggen. Och jag ska typ sova väldigt tidigt, för imorgon ska jag öppna. Det är lite oklart, för att man brukar öppna 6:15, men imorgon öppnar alla 6:30. Så man bara, jag tycker det är väldigt svårt att bara hinna på tiden vi brukar ha. Och nu ska vi få en kvart mindre. Alltså är det bara på grund av vintertiden, eller va? Eller va? Hallå, chefen. Jag behöver den här kvarten för att hinna. Jag hinner knappt inte ens med kvarten. Så att, glöm inte att gilla, kommentera ner, trycka för promenera, trycka för att komma till föregående video. Så hörs vi sen. Glöm inte bort att jag älskar er. Ni är helt fantastiska. Last night, you were in my sex dream. Do really nasty things.